Det lär okej, upp vi ska göra reaktionsvideon nu då. Här är jag när jag skrattar. Hej och välkomna till första intrycket. Och idag ska vi kolla på julkalendern. Är ni julstämning, grabbar? Ja, yeah, det är verkligen. Yeah. Vad är det nu? 5 september. Det är verkligen julstämning för mig. Jag har köpt gal nu faktiskt. Gal är det. Ja, ska börja se tid. Ja, den kommer att börja så här och liksom tappa alla bar tills julen kommer sen. Ja. Ska vara fin i september. Det är då inte en SVT-julkalender den här gången, utan det är Ombergs julsaga. Mer av en kommunal julkalender. Precis. Kanske inte så många som känner till den. Nej. Men vi har sett lite grann av den när den gick då i december 2020. Och tyckte den såg väldigt intressant ut. Så att, det var därför vi valde den. Den är skapad av olika personer från den här trakten tillsammans med Ödeshögs kulturskola. 40 talangfulla lokalbor från Hästholmen, Ödeshög och Omberg. Kan SVT skryta om det när de släpps in? Nej, kan de inte. Hur många talangfulla lokalbor har de haft i sina halvkullar? Noll. Det är svårt att kryssa för båda dem. Både talangfull och lokalbo. Mm. Det är antingen en liksom. Tänk också 40 stycken, hitta 40 talangfulla lokalbo. Ja. Det är ingen lätt task. Så det är 40 nålar i höstackar. Ja. Precis. Ska jag säga. Det ska de ha. Med lite julig natur också. Ja, det har de fått till faktiskt. Mm. Men det borde vara är då en av de 40 talangfulla lokalborna. Ja, fast det kanske var några skådespelare som beräknades in med de 40 talangfulla. Vi har några kassar och det är 100 skådespelare. Borde ju räkna många skådespelare där är. Och sen liksom, det är ju faktiskt en grej man borde göra. Är 43 då? Ja. Okej, vilka är de tre utan talang? Han här är en av dem med talang, det måste jag ju säga. Det är sanning! Yes. Ja. Det är en jävligt stark start. Man vill ju se 24 avsnitt av detta. Ja, ja. Absolut. Äntligen är vi här på Omberg. Barnen håller inte med det här. Alltså. Nu ska ni få höra barn. Det finns många sagor om Omberg. Är det här voice-over kanske? Ja. Det finns jättar i sjön och att trollen bor här. Nej, det här är nog faktiskt från... Det var inte en talangfull ljudtekniker. Nej. Nej, det där är bara sagor. Sånt som folk trodde på förr i tiden. Men nu är det kurvda. Yes. Nu är det kurvda. Det borde vara en grej i varje avsnitt som bara... Någonstans jag måste säga det kurvda. Men då är det korvbröden. Nej. Oh, vilken twist. Och var är Henrik skor? Det är trollen. Det är trollen som har tagit skorna. Och korvbröden. Nej. Har du hört att hela Omberg är till sal? Oj. Hela berget. Vi får hoppas att det är någon snäll som köper det så att vi kan fortsätta få vara här i naturen. Och så är det nu ingen snäll, va? Oj. Vilken... sjukt oväntad twist. Ja. Ja, det var första avsnittet alltså. Mm. Ja, man är ju taggad på mer alltså. Ja. Definitivt. Ja. Riktigt bra dialekter på dem alltså. Ja. Jo. Alltså, är det Östergötland? Är det så här? Det är lite sån Bert Karlsson-dialekt typ. Ja, det är på träden i skogen. Jo, men det är det. Ja, det som representerar hela Österhög är Ödeshög. Det är någons bil. Yes. Den parkeringen ändå. Alltså, den får man besöka. Där vet hur man säljer in Ödeshög. Okej, vi kör vidare. Yes. Trollbus. Typiskt trollen. Ja. Passar den episka musiken. Ett hus. Jättegott mamma. Men den kommer du säkert finna i semi-julgröt. Hej pappa. Hej morfar. Hej människa. Hej människa. Konstigt barn. Så men jag kommer inte ihåg riktigt hur det är, men hur man gör och jag... Hur blåser man inget hår? Jag vet inte. Vad använder man lungorna? Jag får lov att gå ner till Lasse.
Andningsexpert Lasse, han vet. SM i andning. Ja. Mycket konstiga SM här i Ödeshög. Jag gillar tjejen, hon blir ganska så här uttråkad direkt. Hon bara sitter och kollar runt så här. Ja, morfar är det 15 omtagningen nu va? Jag satte den på första. Oj, oj, oj. Jag vill se den vinklingen igen. Alltså. De bara fastnar för länge på den. Ja. Hej Björn! Man vet, han stod där mycket längre. Ja, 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 ja. Är ni klara nu? Det här, förstår du Lasse? Det här, det är Ommas horn! Myten är sann! Oh, eller så han horn. Oh, vilken cliffhanger. Nej, helvete. De har kört samma cliffhanger nu i två avsnitt alltså. Bara, oh det är ju hornet. Oh det är ju hornet. Ja. Jag hoppas det kommer att vara så i flera. Men nej, det är också nu att det är Anders. Eller vad heter han? Lasse. Lasse. Lasse menar jag. Nu så Lasse också hornet. Ja. Ja. Man vet ju att han är en ny karaktär också. Ja. Han är väldigt, man är spänd på honom. Han har en båt. Ja. Han kan mycket om horn och att andas. Mm. Och han har bara sagt horn än så länge. Eller alltså, hej också. Nej, just det. Ja. Han hälsar det. Ja, man är ju taggad på vad mer han har under västen. Alltså, ja, fler vinklingar han ska ge. Ja. Här kan man kolla klockan i bakgrunden också. Hur lång tid det tog att spela in den här scenen. Ja, det är... Jaha. Nej. Nej. Det är trollbus. Trollbus scen alltså. Ja. Jag kollar in i kameran. Alltså Ernst Kirchsteiger har gått ner sig va? Ja. Konstigt intro. Designen på det här huset, jag vet inte om jag gillar den alltså. Lite mismatchad typ på den här. Ja. Som att de byggde ett halvt hus som bara, nej jag gillar inte tegeln ändå alltså. Hej Bonin! Hej Anvar! Hur går det med pizzerian? Ja, den är jättebra. Jag ska vara i tävling med Camilla också. Vad kul, vi ses! Ja, vi ser. Hej då. Alltså, en grej man måste lägga märke till här. Om du spelar tillbaka nu, ni kanske såg det också, men om du passar precis som man ser. Oj, oj, där är myggsladden rätt. Jag tänkte först bara, den kom så här dörren till er. Ja, liksom. Det är sladden till myggan. Nice. Ja, nej. Ja, men det är snyggt. Alltså. Han bara spontant stannar och pratar med dem. Ja, yeah, de känner honom. De käkar pizza så jävla ofta. Ja. Jag bara sätta en kråka på ett papper, sen så allt klart. När de la den voiceover, hade han banan i munnen då också? Jag hoppas. Det här måste jag rapportera. Det är en ny karaktär här också. Yes, en till gubben. Det var ju han i början också. Pensionärerna i Omberg, de behöver sysselsättning. Det hade ändå varit kul att se någonting så här från typ Tyringe. Alltså, ja, verkligen. Vrambjörns lyrkalender. Ja. Hur gick det för morfar? Är han här? Jag dödade honom. Till hornet. Ja. Jag visar på kartan. Wow! Det är snyggt. Yes. Oscar på den. Ja. Jävla stunt alltså. Wow! Också stunten att de kastar in något annat här. Ja, alltså. Och han är alldeles delfrusen. Och det är bara Lasse som vet vart morfar är. Det var allt. Det var det. Var det allt? Nej, absolut inte. Ja, men det är lite mörkt här liksom. Är han död typ? Och han här, kommer han dö som nyss var i vattnet? Han ser riktigt frusen ut faktiskt. Mm-hmm. Hittat namn här gillar också. Ingerina Gurko. Jävlar! Riktigt episkt namn. Gurko. Det är otroligt faktiskt. Det är mycket, det var mycket så här lite amerikanska namn här. Det var både Redman och så var det Bands. Det är Redman. Är det han rapparen Redman? Ja, exakt. How did I fail women's studies? I love bitches! Stefan och Marcus Redman. Siskan och Redman. Kan du kolla gröten? Som vi har på trappan utanför. Men gröten är ju borta. Det måste vara trollen som har tagit det. Men vänta. Om man som förälder sätter ut gröt på trappan, det är till tomten liksom. Och det säger man så, kan du kolla gröten? Oj, är den borta? Tomten måste ha varit här. Men nu, vad är det här för förälder som inte alls vet? Det är det bäst du kollar gröten, för jag har ingen aning. Ställer ut hela grytan och så. Bara så här en tallrik. Ja. Exakt. Det traditionellt. Men det är väl det som är Omberg här liksom, att i resten av Sverige då misstänker man tomten först va? Mm. Men här är det ju, det är trollbus. Ja. Tyvärr. Ja, vi måste ta ett krafttag mot trollbuset. Ja, det var så. Men även den här scenen var det en väldigt snygg ljudlösning med den långa sladden. Ja. Det gillar man också. Ja. Här var också ett ljudligt hus får man säga.
Ja, rött och lite så knutar. Bra julkalender ja. Potential. Eller hur? Vi måste ha det huset där på. Hej på jävla grann. Då ett avsnitt av vad fan heter medium det är okända det ser lite som hund på programledare. Det här är någon steampunk karaktär som yeah. I generationer har vi dyrkat Omberg och vår starka drottning Oma. I hemlighet har vi verkat och så ska det förbli. Det är bra att hon förklarar detta för de andra medlemmarna. Precis, som har träffats hundratals gånger. Bara har det en gång till. Du säger inte till någon. Alltså shit, vad länge vi har verkat i hemlighet nu. Hej, det är Camilla. Nu händer det spännande saker här i Hästholmen. Det kommer att bli SM i julgröt. Här kan du använda din telefon för att spela in ljudet. Ja, precis. Alltså det är helt, kolla, om de skulle ha klippet på en andra när de pratar. Ja. Då kan de ha det där dåliga ljudet. Men när man verkligen ser henne, då kan de inte bara... Precis, då kan de ha ljudet. Ja, de har gjort det effort att ha telefonljud. Ja. Man, de på det är bara om man inte ser den här när man pratar med, ja. Så det är väl rimligt. Precis. Det är skitkonstigt. Troll, finns troll? Vilket skog. Ja, jag får bara skriva det direkt. Det. Troll finns, så. Lägg ut. Det är så vi jobbar här på kolan. Ja. Jag gillar, det där är ju bra. Det där är sådana lokala grejer. Ta in lokalmedia. Bara, ja, okay, ja, det är helt rätt. Jo, ja. Hade varit i Tyringen, då hade vi haft några Skåne. Ja. Var tokigt där. Precis. Jag kommer att ha en trollbus här hemma. Nej, min gröt inte i brevlådan. Ja. Nej, nu har brevbäraren blivit galen. Eller så är det trollbus. Något av dem får hela tiden. Alltså det här är ju mycket roligare än SVT:s kalender. Alltså, ja, absolut. Hur in de här till göra SVT:s kalender istället? Ja. Trollbus. Ja, det har hänt flera stycken de senaste veckorna. Det är någonting fel med trollen. Jag skulle sett Facebookgrupper alltså. Ja. Trollbus i Omberggruppen. Ja. Nu trollbus! Det borde man ju skapa, ja. Alltså till det i kalendern. Precis. Vilken svensk mästare, vad är grejen? Ja. De är bäst på allt. Ja, det är alltså. Trollen är galna. Ja. Fucking sant. Jag hoppas det var hon som faktiskt... Alltså, öppnade brevlådan som skrev den här kommentaren. Ja. Det är fan galna alltså. Lasse är vaken. Nej. Shit. Minigolfbanan får lite reklam här. Ja. Nice. Väldigt bra reklam också. Ja. På banan. Ja. Jag blir sugen. Ja. Endast 99 kronor i månaden och spelar minigolf. Ja. Det verkar som drottning Oma har försvunnit och då blir alla småtrollen så busiga. Och buset blir bara värre och då går det inte att bo här i trakten längre. Det är mycket gängstrider mellan de här olika. Säger mycket om samhället här faktiskt. Ja, ja, ja. Det är ju snart en no-go-zone här faktiskt. Ja, fin metafor ändå att det är ett troll. Det är rögavens gråta. Vad fan är så här? Alltså vaggvise musik. På detta. Att han är så himla gullig. Eller är det så? Nej, vet du. Det här är ju fan som att han är... Han är ju Gandalf the White nu. Ja, men det är så. Det är ljuset liksom. Ja, det är riktigt överexponerat. Han var ju Gandalf the Grey när han kom upp på vattnet. Vad sa han ens nu? Jag vet inte riktigt. Ska vi ta det igen? Ja. Och Björn har hittat Ommas horn och har gett sig iväg för att blåsa i horn. Alltså jag litar inte på honom som skeppare, det kan jag säga. Ingen har flytväst. Han trillar nyss i på ett bananskal. Så jag vet inte om ni känner, men jag tror inte att båten rör sig på riktigt. Jag vet inte. Ja, någonting sämre också. Oj, oj, oj. Ja, det är Lions ordförande. Det kommer råta dig. Det här är lite som, kommer du ihåg den här musikvideon med typ en cowboy som skriker på barn? Lite så, ja. Vad sa han? Jag vet inte. Va? Fan, vilken dialekt. Gira styrbord. Gira styrbord. Oj, det var nog bara en av Ombergs alla jättar. Ja, det var nog bara slut. Ja, det var det. Ja, det var ju bara en av dem. Det var skitsamma. Nice. Alltså ni märker vilken härlig stämning det är i kommentarerna. Ja. Alltså, skam var den hemska människa som skulle liksom säga något taskigt. Ja, ja, ja. På riktigt. Ja, ja, ja. Hoppas inte någon gör det här. Nej. Det hade varit tråkigt. Det hade varit tråkigt. Killa ondskefullt på sina utmärken. Titta Marcus! Tom Bolle, han är Sveriges rikaste person.
Snabbt, skynda dig! Facebook, Instagram! Okej, måste lägga upp. Det var inget trollbus. Det var det. Ja, nej, kanske har lugnat sig. Oj, vi är framme. Där är Rödgavens grotta. Det står helt stilla på tvarn. Ja, har varit ute på en båt i flera dygn nu. Det kan inte fungera. Vi såg en jätte. Ja, dom ja. En annan grej också, om du går tillbaka till bilden med barnen där, typ. Tro mig! Där är ju fucking myggslar. Nej, nej! Vad helvete! Jag är vatten. Den det är ljudtekniker där som dyker ut rustning. Skynda, skynda! Det är ju nästan en karaktär i sig. Det är jag. Ja, alltså, ja. Bryter de fjärde väggen. Han är ju drönande de mamma. Vi ska bara ta lite bilder till julkalendern. Eller? Ni får gå dit och säga att ni ska testa. Nej. Tyst med Lipsil. Julius, dröj på oss. Ta drönaren så drar vi. Snyggt. Med nöd och näppet. Ja. Nu kommer trollbus. Oj, det där var en stor hatt. Va? Det, sen kommer till den andra. Ja. Ja, det var en stor hatt. Det är slut på idéer. Tänk att det har gått senare. Så precis. Ja. Ja, hon har inga skor som kunde gå hem. Ja. Men alla andra bara övergav henne. Så sitter hon kvar. Ja, ska vänta på skorna. Kunde prova att det är för tid. Ja, exakt. Ska ni inte föreställa att det går en dag per avsnitt? Nej, jag tror inte. För du menar, när de åkte ut på vattnet där. Ja, det tar ju 4 avsnitt eller någonting. Ja. Men nu är det en ny dag. Ja, exakt. Alltså, jag saknar overnight oats, raw food och Michelin-krogar. Det är bara skog överallt. Och lite nice så här, Stockholmshat. Jag gillar det mycket bra. Det är det lokala stockholman liksom. Ja. Ja, du är den enda som har rätt dialekt. Ja. Jag får inte bygga en stor jävla handelsplats av hela skiten här. Ja, det var verkligen, det var rätt reaktion. Alltså, alltså hans reaktion här var så fin. Nej, det var tokig. Kolla bort från kameran bara. Han ska plötta hela omberg med marken. Åh oh, nej! Yes. Shit alltså, de kan det här med cliffhangers. Ja, de kan det. Oj. Spring för livet, nu blir det action här alltså. Du vet, jag ska platta till hela berget här. Vi hörde det innan. Ja. De går ändå runt så här och bara tittar. Bara, ah, det här ska vi platta till. Det här ska vi platta till. Det är trädet, det ska hugga ner. Det där med. Stora planer längre. Ja. Det kan inte heta omberg längre. Omplatt. Omplatt. Julius, Dreyfus! Efter dem! Det var ens kamphundar. Ja. Efter dem. Små barn. Ja. I bakgrunden här ser det ut som att det är så här väskor och sådana grejer. Eller? Ja. Bit tills det krasar. Oh, där stod hon i bakgrunden. Hey, det var snyggt. Jag har den där. Ja, där har vi. Det är föräldrar. Skriptan står där. Jag dricker kaffe. Är ni klara snart? Jag gör fotbollsträning sen. Oj. Och där dog med sig. Rest in peace. Om det dog så kommer farsan döda dem nu. Okej, del 12. Sen är vi igenom alla. I skogen. Cameo av Makodo snart alltså. Ja, jag hoppas. Hoppas jag. Hålla, och det är tomten som kör. Och massa paket. Ja. Riktigt nice och glansigt här. Ja. Jävla länge de höll. Oj. Ja. Yes. Och det där var inte det så snyggaste mannen i Rödeshög. Visa han lite mer. Ja, framröstade det i Kjellborg. Production value. SM är snyggast har han vunnit. Ja, exactly. Tänk om de aldrig hittar oss. Tänk om vi aldrig får se mamma och morfar igen. Så jag. Vissa dagar. Ingen kritik här va, men lite av ett filleravsnitt.
Det är varit ett och annat sånt, känner jag.